Släpper in, alla på plats. Så sitter du alltid annars. Jag har inte sett det här.
Men gör du det för kriget på alldeles för länge sedan? Thank you.
hade också stål i hela där alla var gamla så. Jag bara lite låna på. Det kommer leda till att jag istället känner att jag är jättekissnödig. Oj. Det kommer verkligen leda till att jag måste gå upp ur sängen. Jag går upp ur sängen för att gå upp och kissa. Kommer leda till att jag blir alldeles klarvaken. Vilket kommer leda till att jag klär på mig. Och att jag klär på mig kommer leda till att jag går ut i köket för att göra frukost. Men det kommer leda till att jag inser att jag har glömt att köpa frukost. Och det kommer leda till att jag även inser att jag har glömt att köpa en tårtform till födelsedagskalaset jag ska ha senare ikväll. Och det kommer leda till att jag cyklar in till stan för att
för att köpa en ny tårtform. Men det kommer leda till att jag blir orolig att prinsen ska få tråkigt om jag blir borta för länge. Jo, det får du! Så det kommer leda till att jag leder cykeln in till stan för att prinsen inte ska dö av leda. Men det kommer leda till att vi i parken träffar mitt barnbarn Henrik! Åh nej! Hallå! Hej! Och att vi träffar varandra kommer leda till att han börjar prata med mig. Och fattar du farfar? Och hon bara bla bla bla. Och det kommer leda till att jag börjar lyssna på honom. Och hon bara, Henrik, jag måste säga en sak. Henrik, jag måste säga en sak. Säga en sak? Säga en sak? Vadå säga en sak? Säg vad du ska säga. Säg då. Snälla på. Så himla jobbig. Så himla jobbig. Så himla. Så himla jobbig. Visst, vi jobbar upp. Vi fick inte kompisar ens. Jobbar kompisar. Mm. Så typisk affärsgärning för mig. Fattar du? Jag fryser den här i köket. Stannar och lyssnar på Henrik kommer leda till att jag blir försenad till affären när jag ska köpa tårtformen. Att det kommer leda lyssna till du. Att... Fan, lyssnar du? Ja, jo, vad skulle hon då? Tove säga då. Det undrar jag också. Så jag frågar den helt lugnt och sansat. Vad är du ska säga då? Du undrar väldigt, väldigt mycket. Väldigt, väldigt mycket. Fattar du? Helt wow! Men samtidigt är det väldigt komplicerat, för det slumpar sig att jag sår honom, att han sår mig. Och då sår hon mig? Fast det var bara en slump, men det visste han inte då. Så då sår han mig, plus en gång extra. Och då sår hon mig jättemycket. Fast det var bara en slump. Så då förlär sig varandra, men sen, helt slumpmässigt, sår de varandra 2 veckor i sträck när vi var på Rådhus. Det är väldigt komplicerat. Väldigt komplicerat. Det slumpar sig si och det slumpar sig så. Åh, herregud. Det slumpar sig slumpmässigt. Åh, det är galet. Hela tiden bara, vad händer? Vadå? Vad är det som händer med mina händer? Åh, det är galet. Hela tiden. Bara killar och kläder på killar med kukar. Åh, så typiskt att det här ska hända just mig. Fattar du? Fattar du? Jo, ja, jag fattar. Ja. Jag förstår. Ja, jag fattar, Jessica. Jag fattar vad du menar. Vi får ändå himla mysigt får du. Ja. Verkligen, Jessica. Ja. Mysigt får du. Jag tror att det är den här köket. Ja. Okay. Nej! Åh, att jag blir försenad till affären kommer leda till att den sista tårtformen säljs till ett ungt par som ska flytta ihop. Och det kommer leda till att... Skulle du säga någonting? Nej, det var hon som skulle säga något. Säg då, säg vad du ska säga. Henrik? Gud. Alltså... Nej! Rör mig inte! Men! Henrik! Du gör alltid så där med när du har dåliga nyheter. Nu har du din. Det är jobbigt, men det måste sägas min. Hon gör liksom alltid så här med munnen. Och nu gör du så där med handen. Nu sitter du så där som du alltid sitter när du inte vill att jag ska veta vad du tänker på. Jag vet vad det betyder. Alltså du Henrik, alltså nu. Du, sluta inte så.
knappt att ta livet av sig, eller hur? Jag tar livet av mig om jag förlorar dig. Jag minns en sån grej man bara säger. Precis. Det är inte något jag bara säger. Det är inte på allvar. Det är visst på allvar. Jag sköljer av mig på mitten bara, suck! Alltid en sån dramaskin. Jag skär mig i små bitar. Men samtidigt gullig, men samtidigt... Och det är alltid så med honom och bla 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 bla. Det är alltid så med henne, bla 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 bla. Och det är alltid så med henne. Bara hela tiden. Så typiskt att det här ska hända just mig. Och det kommer leda till att det unga paret pressar in tårtformen i sin överbelamrade lägenhet. Himla mysigt, Jessica, verkligen. Ja. Mysigt får det. Mysigt. Jag tror att den här tvåformen i köket är klick. Betongklumpen faller ner mot marken, studsar på en containerkant för att slutligen landa rakt på... Förlåt. Jag märker att jag står och tänker på annat här. Vad sa du? Jag tar livet av mig om jag förlorar henne. Du får försöka skratta åt det, vännet. Va? Le, så ler världen mot dig. Ett leende går runt jorden, vet du väl? Okej. Ses sen. Okej. Stenblocket faller mot marken för att slutligen landa rakt på... Prinsen? Är du okej? Mitt förhållande. Samma gamla historia som upprepar sig och upprepar sig. Nu får vi verkligen försöka skratta åt eländet, prinsen. Och mitt förhållande, det förhåller sig så att... Alltså vårt förhållande, det är inte särskilt. Så mitt förhållande till vårt förhållande, förhållandevis... Men hon förhåller inte alls med andra. Utan framförallt att vårt förhållande, det ska förhålla i evig tid. Men jag får hålla på att tappa förståndet eftersom han bara upprepar sig och upprepar sig. Och herregud! Jag trodde kanske att det fanns en orsak till varför det som händer... händer. Okej, kom han nu? Ja, men nej. Här står jag tydligen med en sabla grej på huvudet och spelar golf. Vadå golf? Jag menar golf. Okej, kom han nu? Ja då. Men jag trodde kanske att det är i livet eller att det är i mitt liv. Att det i mitt liv skulle finnas ett öde. Eller inte öde kanske. Eller jo, en kärlek. En ödesbestämd kärlek. Som jag en dag skulle träffa. Och som jag har varit ämnen att möta sedan tidernas begynnelse. Okej, kolla nu, hallå. Ja, men. Micke! Tove! Henning! Jessica! Vad är det som har hänt? Alltså, det är ingenting med dig att göra. Men det är sant. Det gör ingenting. Ja, det tror jag kanske.
här hade visst säkert gör. Men sluta då, Henrik! Gör inte det här svårare än vad det redan är! Så här? Det här är verkligen allt som kommer att hända. Hur börjar det här då? Börjar med att du bara, Henrik, vilken loser! Det börjar väl med att du? Ja, det kan börja med att jag? Eller... Och bladda höften. Följer med. Det här är verkligen allt som kommer att hända. Börjar det med att du bara, Henrik, vilken loser? Som älskar mig mer än något annat. Du, det är väldigt komplicerat faktiskt. För det började, alltså började. Började det? Henrik, som älskar mig mer än något annat i världen. Du, det började, alltså började. Och bla bla bla, jättepopulärt i USA. Det här är verkligen allt som kommer att hända. Åh nej. Samtidigt inte så troligt, jag menar, troligt att jag i mitt liv, att jag kommer träffa någon som är min ödesbestämda kärlek, det känns inte så troligt. Att prinsens, att stenbaket landar där den gör, kommer leda till att prinsens koppel fixas ner, vilket kommer leda till... Okej, din tur nu. Att jag, herregud, sitter fast och inte hinner flytta på mig, när det plötsligt kommer faranden! Aj! Du måste kika får. Tänk om du träffar honom. Troligt, Jessica, troligt. Blod! Blod! Ögat! Ögat! Alltså, troligt att du kommer träffa någon. Började. Med att jorden var öd och tom och Guds ande svävade över vattnet. Och i vattnet kröp aporna till Herrens avbild. Och så klättrade aporna upp i träden. Men då kom alla dinosaurier och bara nam. Käka upp alla aporna. Och du kan ju tänka dig. Aporna bara, you fucking bastards, we're gonna make you pay. Så aporna bara bam, bam, bam. Gjorde jättemånga apor. Och tillsammans uppfann aporna hjulet, elden och pinnen. Och så tog de pinnen. Och slog ihjäl alla dinosaurier! Så de dog! Men då utvisade Guds ande aporna ur paradisets lustgård. För de hade ätit av uppfinningarnas äpple. Och aporna bara, unfair, it's the fucking dinosaurs fault, we're gonna make you pay! Så då uppfann aporna tiden och väntade i 6000 eller 2 miljarder år. Tills de döda dinosaurier hade blivit till olja i marken. Så tog de pinnen. Borrade upp dem i jorden, brände dem i elden och gjorde långa svärdshöga dinosaurierna. Så de sedan körde fram och tillbaka på hjulet och bara apskrattade. Ha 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 ha! Who's laughing now you dino motherfuckers? Och vid en av de vägarna satt jag på en bänk för några dagar sedan. Okej, vatten i klubborna så ska jag vara utav. Okej. När plötsligt... Hej! Hallå! Hej! Nämen, herregud vad lustigt! Herregud, det bara fortsätter! Det bara fortsätter att säga samma sak! Sjukare skeppet, vad jag är! Skit! Det fortsätter ju att vi samtidigt säger! Det fortsätter! Herregud! Vi säger exakt samma saker! Wow! Hur kan du, jag, vi tillsammans fortsätta? Det är läskigt. Det är läskigt på allvar.
Vi måste ta oss ur här. Säga något som wow, eller kanske Herregud, vad är det här? Det låter för Guinness, typ. Det här ska gå. Slumpmässigt säga samma sak, säger ni. Vad i helvete du kan tänka sig. Ni som bara, shit. Jag måste röra på mig. Eller vänta. Vänta. Det är ju så. Sannolikheten på det här. Det går inte. Vad är sannolikheten? Vi är samtidigt tillsammans. Vi är tillsammans samtidigt som varandra kan säga exakt samma sak samtidigt. Det blir fel, Jessica. Det
till sig. Alltså verkligen fel att jag träffar henne nu när du precis har flyttat in här hos mig och sagt upp din gamla lägenhet i Linköping. Och gett bort alla dina möbler och... Ja, fan vad fel det blev. Att du inte fick reda på att ja, jag har gått varit osäker på vårt förhållande i snart 3 år. Ja, fan vad fel att du inte fick reda på det direkt. Och att du ska behöva, precis som du säger, leva med lögner och förlora värdighet som människa. Det var fel, men det var fint sagt, Jessica. Det var det verkligen. Ja. Och fel också att jag gick med på det där bröllopet som du, precis som du säger, betalade pengar för det här. Pengar som du har lånat och sparat. Och, ja. Verkligen fel att jag ändå stod där och höll dig i handen när du tatuerade i mitt... Jag älskar dig för evigt här i svanken. Fast jag var osäker. Och dessutom att du får kunna gifta dig med mig. Har lämnat din frikyrka och blivit utflytt av alla dina vänner och din familj. Och... Ja, fan vad fel det blev egentligen. Fel. Men fel av mig, Jessica. Mitt fel. Och fel också att jag sa att du skulle vara min ödesbestämmer kärlek i livet. För det var verkligen fel att det skulle vara du. För det var ju hon som var det. Och det var ju fel att det skulle vara du. Men det kändes... Och som att vi har pratat om det här, du och jag, det kändes, ja, rätt. Hej då! Pah! Ding! Varför sa jag ingenting? Vad taskigt har du din... Jaså? Själv då? Vad taskigt har du din taskiga taskmört? Vad ett fan är det? Vad säger man? Vad jättetaskigt har du din jättetaskiga jättetaskmört? Vad ett fan är det? Ja, vad säger man? Far åt Anders din jättetaskiga jättetaskmört? Stick och brinn min jättetaskmört. Jag hoppas. Jag hoppas du biter i tungan. Jag hoppas du biter av dig tungan när du äter frukostflingor. Och äter dina frukostflingor inom en skuddmissil. Ja, en skuddmissil som dina frukostflingor innehåller på grund av en felpaketering. Så när du stoppar skeden i munnen får du en livsöverraskning. En jättesmäll som bara kaboom! Åh, jag hoppas det. Spränger dig i 800 små bitar och jag hoppas att polisen på rätt tekniska typ såna här pincetter som använder... De har, precis som du säger, slut på pincetter. Så de plockar upp småbitarna med såna här smala vassa. Smala vassa. Piratsvärd heter det! Stick! Så jag jätteont i dig. Piratsvärd heter det, tack. Med de äckna så dina småbitar. Och bara... Gud, jag förstår verkligen att någon vill mörda den här göden. Så förstör de bevismaterialet. Det vill säga dig. Genom att kasta småbitarna. Åt sina polishundar! Åt sina polistigrar! Nej. Genom att kasta dig i sin polisavsida. Ja, det. Och bara, alla bara så himla roligt tyckte alla det var. Så de säljer dig till en cirkus. Som varje kväll kastar i syra i åskådare som bröstbiljett. Men så roligt tycker alla att det är. Att, precis som du säger, säljer dig till en cirkus. Som åt sina... strumpfade elefanter med dig! Som matar sina blodsugande bergsgorillor med dig! Som suger ditt blod och ersätter ditt blod med krossat glas! Och tvingar dig gå runt i 800 år! Gorillorna tvingar dig gå runt i 800 år! I 800 år tvingas du av gorillor att gå runt med blodomlopp fullt av krossat glas! Tills du har sönder till en formbar massa! Som en galen hattmakare gör en galen hatt av, som ingen vill ha, för den är så galen! Varför sa jag inte det? Men ha, istället tar jag livet av dig. Men ha, istället tar jag livet av mig. Men den här...
cykla igen mig. Så får du ångra dig. Ja, nu får du att ångra dig. Så får vi se vem som skrattar och sticker. Det tog 9 timmar att lägga om alla varje såren. Man får försöka skratta åt eländet. Men nu måste jag hem innan mina gäster kommer. Vem i helvete har tagit min cykel? Och jag hoppas att Zlatan Ibrahimovic tar en 800 kilometer lång ansats och straffsparkar dig med en brinnande sko som slutar i en syrvaspäs av förgiftad diamant. Så du slungas ner hos en gräslig getingodlare som odlar jättemånga getingar. Och getingarna dömer dig i sin getingdomstol till ett livstidsstraff i ett fängelse gjort av getingar. Så du får leva på vatten och getingar i 800 år tills du blir galen och skjuter dig i stjärten med en sill av sår. Åh Gud, jag hoppas det! Tove! Hej, vad kul att se dig! Eller hur? Man vill bara skrika! Tänk att vi skulle vara ödesbestämda från varandra. Ja, konstigt att du sa så många saker samtidigt. Ja, det är konstigt. Det kanske händer igen. Ja. Om vi bara... Slappnar av. Så... Åh, vad är han? Oh, wow.
anledning till att mina stackars leder måste leda mig hem längs Nybogatan som leder till Annie. Jag springer ut Sandelundsvägen och korsar Bovitsgatan. Vägarna börjar leda till varandra för Bovitsgatan springer längs Vänngren och korsar sen Peter Stocks väg. Vägarna leder till varandra för Peter Stocks väg leder in på Gustavsvägen och korsar Sandelundsvägen. Stanna! Och vägarna leder till varandra. För Söderhusvägen leder upp till Värn. Jag cyklar upp för Värn i leden. Jag ska cykla igen. Till slut leder alla vägar till samma ställe. Jag springer upp för backen. Du springer upp för backen. Jag ser dem kanske upp från backen. Jag cyklar igen men ner för backen. För Värningeleden leder ut till E4. Som via några andra vägar leder till vägen som går här utanför. Och kör man på den vägen så kommer man via ytterligare några vägar till vägen där ditt hus ligger. Och det huset ritades av samma arkitekt som ritade badhuset där du brukade bada när du var liten. Och det badhuset hade i alla fall samma färg som en snygg tröja som du såg på en second hand butik för några år sedan. Du vet säkert vilken second hand butik. För den second hand butiken sålde serien med ett stort uppstoppat eldhuvud. Till någon som gillar stora uppstoppade eldhuvuden. Och den älgen sköts i alla fall av en kula från ett gevär och krut. Och krut, det uppfanns för flera tusen år sedan i Kina, som gränsar till Ryssland, som gränsar till Finland, som gränsar till Sverige. Och Sverige är i sin tur med i EU och allt leder till varandra. För i EUs högkvarter i Bryssel sitter ett utskott lett av Gustav Fontaine som ritar upp riktlinjer. Hur branta de svenska backarna får vara? Rätt branta faktiskt. Och i toppen av en av dessa branta backar står just nu. Stå högst upp i den branta backen. Ska cykla igen mig. Henrik! Oh, shit, vad rädd! Tove! Mikael! Du har inte här! Du har inte tagit härifrån! Åh, vad fan! Du måste härifrån en fråga bara! Lite bort! Snälla! Okej! Ska jag ändå cykla igen mig? Eller bara rättvis att du åker med? Sandbanden slutet närmar sig. Jag närmar mig backen där jag bor. Så börjar vi cykla ner till backen. För det kommer leda till att när jag kommer hem till mitt hus som ligger mitt i en brant backe så hör jag ett skrik från backens krön. Tove! Micke! Henrik, fortare! Så kommer det komma en cykel ner från backen. Det var inte det här som skulle hända. Vad är det som händer? Det kommer en cykel ner från backen. Och cykla cykel ner från backen. Fortare. Henrik, det går lite fort. Säger Tove bakom pakethållaren. Får jag bara bakom till Tove. Hur kunde det hända? Hur kunde det göra sånt? Hur kunde det hända? Och samtidigt kommer buss nummer 13 att svänga in längst ner i backen. Nu får du själv se vad som händer! Henrik, stanna, stanna! Så typiskt att han skulle... Skitfort! Från höger, rätt upp på backen, kommer cykeln fortare och fortare. Från vänster, rätt ner på backen, kommer buss nummer 13 fortare och fortare. 30 000 kilometer i timmen när jag var bak, Tove. Nu får jag hångra dig, nu får jag hångra dig innan! Henrik, bussen! Släpp taget! Släpp taget! Ja, nu får du hångra dig! Bussen, oh, bussen! Jag kommer att krocka med bussen! Sluta på dig! Det kommer leda till! Att buss nummer 13 gör en kraftig höger sväng för att inte krocka med cykeln. Oh. Herregud! Herregud! Men det kommer leda till att bussen stoppar rakt mot mig! Såg du nära? Det kunde ha dött! Det är klart vi kunde ha dött! Stanna för helvete! Släpp taget! Bromsarna, bromsjävlar! Släpp taget! Taget! Släpp taget själv med bromsarna! Släpp taget! Släpp taget! Släpp taget! Och att bussen stoppar rakt mot mig kommer leda till att jag vänder mig om så här. För att bussen inte ska krocka med mig. Men det kommer inte hjälpa för... Jo! När jag vänder mig om så ser jag hur cykeln fortsätter mot slutet av backen där vägen i metallen och det... Henrik, ser du räcket av dem? Ser du det? Jag kommer krocka med räcket! Räcket av krocka med! Det kommer leda till... Stanna man! Räcket! Vi kraschar in i staketet och kastas upp i vägen och luften. Vad händer? Alltså... Nej. Antar att cykeln kommer leda till... Upp över stan, genom målen, vidare ut över Östersjön. Vad är det som händer? Att paret på cykeln, självklart, givetvis. Vad händer nu? Tänk om... Kanske... Lättar för jorden och söva rätt upp i himlen. Va? Vadå söva rätt upp i himlen? Det går inte! Flyga över Finland, forna Sovjetunionen, Folkrepubliken Kina. Vad är det som händer egentligen?
högre och högre tills ländernas gränser blir svåra att särskilja. Vad är det som händer egentligen? Det kanske är kärleken. Ödesbestämda kärleken. Ha, nej, för kärleken. Genom statusfärens tunnaste lager. Ut i rymden, förbi månen. Kärleken? Vadå kärleken? Sen kommer de fortsätta ut i rymden. Vadå rymden? Shit alltså! Att de ändå är kvar. Att de ändå är kvar. Försvinna allt längre bort. Att de ändå är kvar. Gå ut på andra sidan. Passera solen på bästa sida. Oh, shit alltså! Och sen den stora stillheten. Tills de förenas med stjärnhimlen. Och lyser ner på jorden med sin kyss. Och medan jag blir stående och tittar efter dem, så kommer buss nummer 13 köra in i mig så att jag dör. Vänta! Alltså, händer verkligen det här? Ja! Men nej. Är du faktiskt så himla romantisk? Är du arg eller? Jag vet inte. Du kittlar lite i magen. Ja, för mig med. Är det så enkelt? Att man bara håller kvar. Om man bara håller fast. Att det ordnar sig då. Så, vårt förhållande? Att vårt förhållande. Att det är också... Tror du som dem? Att, som dem? Att du och jag? Att jag och du. Att vi... Att vi också... Att vi också kysstes. Att vi också... Ja, vi... Ah! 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 Helvete! Jessica! Tandjävel! Att jag går upp ur sängen idag kommer alltså leda till att jag blir ihjälkörd av en buss. För att jag, alldeles omplåstrad, inte kan slita blicken från ett par som stiger upp i himlen på en cykel. Men vi ser dig för! Nej, ännu värre! Jag dör inte. Jag hamnar i rullstol och blir en sån där hatisk kriminell mästerhjärna. Med en vit katt i knät! Som genom en sinnrik plan tillskansar vi världskära välde för att först skolla, avrätta och förbjuda alla under 20. Och sen spränga jorden i 1000 små bitar. Så typiskt att det här skulle hända. Är det verkligen allt som kommer att hända? Tycker du otroligt slump att det här skulle hända? Hur kunde det här hända? Men jag tänker inte bli offer för omständigheterna. Så därför går jag inte upp idag, utan jag firar min födelsedag här i sängen, så att inget av det här ska kunna hända. Ja, må jag leva, ja, må jag leva. Ja, vad händer nu egentligen? Ska jag leva ut i hundrade år. Hurra! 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 Men jag är ju förstås. Vi tar gärna emot beröm. Come on.
matare funkar också, men inte lika uppskattat. Nej! Det bästa. Märker du att sänka också? Jag ska stänga av. Men nu är det bra.